Sändningarna från fotbollslandskamperna sponsras av Svenska Spel, Dina Försäkringar, Enklare, jämför och samlar lån, Hustillverkaren Eksjöhus och Swedbank. Välkomna ska ni vara till Widzewa stadion i Odz i Polen. Och vi är här för att det är dags för träningslandskamp. Den andra under den här samlingen för svensk del mot Polen som är motståndet idag. Sverige spelade ju 1-1 mot USA, världsettan USA, bara i lördags. Och det var ju en del ändringar i hur truppen eller laget såg ut då. Men till den här matchen mot Polen, ett Polen som är betydligt lägre rankat än Sverige, så väljer förbundskapten Peter Gerhardsson att göra om hela elvan. Det är en rokad helt enkelt. Och dessutom så går han tillbaka till en fyrbackslinje. Och bland annat så får Jennifer Falk sitta på läktaren och heja på. Hon gjorde en dundermatch mot USA. Men mot Polen idag så är det Zecira Musovic som kliver in och står mellan stolparna. Dessutom får den unga talangen, världens bästa talang faktiskt, Hanna Bennison, chansen att visa upp sig inför OS-trupputtagningen. Ett OS, sommarens OS, som bara är 100 dagar bort nu. Och när det gäller den laguppställningen som Peter Gerhardsson kommer att använda sig av i den här matchen, så säger förbundskaptenen själv så här. Vi bestämde egentligen efter matchen mot USA när vi funderade att vi ville spela med de här 11, och det är lite olika anledningar. Dels var det en bra prestation mot USA, och dels har de här spelarna som startar idag och även de som inte spelade, jag tänker på Janog och Rytting Kaneryd, varit väldigt bra på träningarna. Alltså vi har hög kvalitet där, så att jag tycker det är en bra test att få se de här spelarna som inte spelade mot USA. Och vad tänker du när det gäller målvaktsfrågan? Jennifer Falk får sitta på bänken och vila den här matchen och istället är det Zecira Musovic som kommer in. Ja, nej, men vi hade väl tanken att när vi gick in i det här att vi skulle låta två målvakter stå. Sen exakt vilken ordning vi skulle ha, det funderar man alltid på. Men eftersom Jennifer Falk stod där och gjorde det bra, så känns det bra liksom att Zecira liksom. Vi kommer ju det är ju tre målvakter, missuppfattas ibland så att det är två målvakter till OS. Men det är faktiskt tre stycken, även om en då hamnar liksom utanför. Så att, vi behöver ha, och då behöver Zecira få en match nu och visa vad hon går för. Om en liten stund så är det tid för avspark då mellan Polen och Sverige. Ett Polen som är rankat 29 på världsrankingen. Här har ni den polska uppställningen. Håll ögonen på målvakten Kiedr Synek som är en klassmålvakt. Nummer 4 Dudek och inte minst nummer 9 Pajor. Pajor, intressant, spelar i Wolfsburg, alltså lagkamrat med Rebecca Blomqvist. Bland annat gjorde mål mot Bayern München senast. Se om hon kan störa det svenska försvaret i den här matchen. Väldigt intressant att ta en titt på den svenska uppställningen som kommer att komma i bild. Och då har vi Blackstenius, Skog, Blomqvist på topp. Bakom där Bennison och bakom henne Kurmark, Angeldal. Och backlinjen från vänster, Rybring, Kullberg, Ilstedt, Wik och så då Musovic i målet. Och det är framförallt OS-platser det slåss om i den här matchen, och det är någonting som vi kommer att prata mer om alldeles strax också. Vi har Molnar, Gavalla, Diakov och Barat som är domare i den här matchen. Och vi vet ju att det är några spelare som är givna i en OS-trupp, och det är några spelare som verkligen fightas om platserna, de sista då i OS-truppen. Därför inte minst i den här matchen, Marcus, så viktig. Ja, det är framförallt det skulle jag säga som är mest intressant är att Sverige kommer vinna den här matchen. Det är en väldigt stor sannolikhet att så kommer att ske. Men vilka spelare kommer att leverera och prestera utav de här spelarna vi ser i bild just nu? Framförallt mittfältet med Bennison, Kurmark, Angeldal. Det här är ju ett getingbo in mot ett OS. Återstår att se vilka som kan prestera. Bennison är mer offensiv roll enligt den taktiska dispositionen. Får vi se om de hamnar där. Hon kanske ses mer som en balansspelare egentligen. Ilstedt har fått den stora äran att vara lagkapten
för Sverige alltså mot Polen. Ett Polen som du säger Sverige ska besegra i den här matchen. Vi kan ju säga att Polen har gått framåt ordentligt under de senaste åren. Har ju också ett guld ifrån U17 EM 2013 och det är en rad spelare som var med i den truppen. Så det är ett landslag med en rad unga spelare som verkligen är på gång. Så någon enkel uppgift blir det inte. Absolut inte. Och sen ska vi komma ihåg att det är inte enkelt att gå in för Stina Blackstenius och de andra spelarna och leverera. För det här, även om de har tränat ihop nu, så är det helt okänt. Eller helt okänt, men de går in och spelar med spelare de inte spelar speciellt mycket med. Då är det tid för avspark då, Polen mot Sverige. Sverige tar också återigen i den här landskampen tillfället i akt och symbolisera för mänskliga rättigheter. Polen alltså mot Sverige. Det är en match där Sverige är favorit och det är väldigt intressant att titta på. Inte minst spelarna då på mittfältet och i anfallet. Det är en hård konkurrens om de sista platserna till OS. Och samtliga har naturligtvis någonting att spela för, men några är mer högaktuella än andra. Jag gillar ju också Gerhardsson gick ut och satte press innan den här matchen att ja, det är press att leverera, men det är så det ska vara. Det ska man kunna klara av att leverera under den pressen. Samspelet där mellan Skog och Blackstenius har också alltså nummer 24 där uppe på topp. Rebecca Blomqvist till vardags i Wolfsburg, precis som nummer 9 Pajor. Jag var inne på det i början av sändningen när vi pratade om laguppställning. Just det här att gå in och leverera när det spelar runt omkring en som man inte är van att vara med i matchsituation. Det är de där små hundradelarna, halvsekunden av beslut som ska ske, som helst ska ske där man har i ryggmärgen. Att man bara vet vilken medspelare som finns i vilken position. Det vet man inte alltid just för att det blir lite, lite mer utav att det är osäkert var den här spelaren befinner sig. Och då får man tänka till och det tar lite längre tid. Lätt att bli av med bollen. Tappa tempo. Jessica Wik var med där i den aktionen. För detta Samuelsson så har vi också talat om det. Och Sverige med en helt ny backuppställning också. Det är matchens första hörna och den tillfaller då Polen. Fasta situationer bör Sverige vara klart bättre i. Men, återigen, ha respekt för detta Polen som verkligen är på frammarsch. Padilla Bidas ut för att slå den till vardags i schweiziska Servett. Mosovic är ute och returen kommer ut till Polen. Messias. Ja, hon får med sig en hörna. Mosovic också i en sån här situation. Det har varit mycket snack om målvaktsplatsen. Tufft att gå in i den här matchen. Just för att Sverige kommer förmodligen ha ett större bollinnehav. Kanske inte blir så mycket att göra. Hon vill ju visa upp sig. Så det är en balansgång också det här. Ja, framförallt att inte överarbeta precis som du är inne på. Tydlig där i kommunikationen också Mosovic. Som numera representerar Chelsea. Tidigare då i Rosengård under en rad år. Olivia Skog. Josefin Rybrink. Vaket och påpassligt där också utav Angeldal. Skog. Kuremark. Och så då Rybrink som alltså får starta som vänsterback. Nummer 16 där, det är Emma Kullberg som spelar i Häcken. Detta Kopparbergs Göteborg. Ilestedt med den där djupledsbollen. Ja.
Dudek där som spelar i Paris Saint-Germain. Man har några riktiga klassspelare i det här polska laget. Verkligen se upp för ett par spelare. Ja, inte bara en truppspelare utan de spelar en hel del match, 90 minuters matcher också. Det säger en del med tanke på den kvaliteten i det laget. Ska vi se då om Sverige kan få någon slags rytm här och ta tag i den här matchen. Stina Blackstenius återigen med en fin djupledslöpning. Dribblar också där framgångsrikt. Det är tuff också i närkampsspelet. Vinner tillbaka bollen. Ingen avblåsning. Inlägget kommer mot Blomqvist där bakom är Olivia Skog. Timingen är inte helt perfekt men det är ett riktigt bra förarbete ska vi säga där utav Blackstenius. Det är en av hennes styrkor tycker jag, det är mot en spelet. När hon kommer i närkontakt med sin motspelare så går hon väldigt ofta ur situationerna med bollen. Det är en förmåga som är ganska svår att sätta ord på, men vissa spelare har den förmågan. Stina Blackstenius är en sån spelare. Man tror nästan att hon tappar bollen, men på något sätt får hon med sig den ändå. Bra timing också med Angeldals passning in i djupled. Just att hon hittar löpningarna in bakom backlinjen. Det är därför hon är med sina Blackstenius. Så hon måste löpa ner, löpa igenom backlinjen, trycka ner dem. Och helst då vinna bollen först också. Det är någonting som hon har utvecklat under det senaste året tycker jag, Angeldal. Just att hon har blivit mer internationell i sitt spel. Hon har mognat som spelare. Hon har verkligen gjort det. Jag tycker jag berömde henne också i matchen mot USA i lördags. När hon kommer in i matchen så visst, hon gjorde inget jätteväsen ut av sig. Men positionsmässigt, och man såg tydligt också att hon var där för att hon var tillräckligt bra på att spela på den nivån. Ibland kan man se spelare komma in, kanske inte riktigt räcker till. Angeldal har tagit kliv och jag tror hon kommer ta ytterligare det här året. En större roll i Häcken. Oj, får bollen för långt ifrån sig där Kullberg. Ja, en bra djupledsboll här då. Pajor trampar på bollen där, lite för ivrig. De här båda länderna har mötts vid 7 tillfällen tidigare. Sverige har vunnit vid samtliga tillfällen. Farlig lägen just. Det är alltid farligt att missa passningar i uppspelsfasen, men i och med att Sverige spelar med enbart Filippa Kurmark central på mitten som en slags balansroll så blir de väldigt själv i den ytan. Det har Polen utnyttjat ett par gånger nu när de har vunnit bollen ganska tidigt, kommit rättvända. Får nog räkna med att det tar en liten stund för Sverige att få kontroll över den här matchen med tanke på att det är dels många nya spelare som inte har spelat ihop vid så många tillfällen samtidigt. Svårt kanske då att hitta en rytm. Det är ingen tvekan om hur det svenska spelet kommer att vara. Det har ju verkligen utvecklats också det under Gerhardsson, som det har vi pratat om tidigare. Mm, men det är lite med andra spelare som har spelat då, som är vana att spela med varandra, som har nött in det här. Nu får du 11 i princip nya spelare i olika roller. En Rebecka Blomqvist till höger som gör det bra, men det är inte hennes naturliga position utan det är mer en central forward, även om hon är med och konkurrerar där ute inför en OS-trupp. Återigen en fin djupledsboll. Ja, det är bra spelat. Det är en viktig brytning där. Bennison. Som idag gör sin 7:e landskamp. Angeldal. Ja, hon bör vara snabbare där, Rebecka Blomqvist är det också. Och utnyttja sin speed. Och tanken var god där mot Stina Blackstenius. Det där är exakt den typen av bollar som hon ska, Rebecka Blomqvist. Första hörnan i matchen då för Sveriges till bra anfall. Ja, enorm skillnad i snabbhet mot Dudek just som vi pratade om tidigare. Hon vill nog ha spelet framför sig för Rebecka Blomqvist är klart snabbare. Och nästan för ärlig där, för det kan hon ramla. Oj, hon blir dragen när hon kommer förbi Dudek. Ja, det ska vi i och för sig vara tacksamma för. Vi pratade om det också när det gäller Sofia Jakobsson i lördags. I en situation mot målvakten. Hon väljer att fullfölja istället för att lägga sig ner.
knuff. Andra bollen når ändå ut till Polen som kan kontra. Två mot tre situation. Ja då, den där når fram. Det är ett väldigt fint läge som det kan bli för Polen. Musovic är på den där. Och det är hörna för Polen då efter knappt 10 minuters spel. Väldigt fin kontring. Och det är någonting som Sverige har pratat om inför den här matchen, att Polen älskar att kontra. Ja, gör det bra. Bra fart, fyller på. Ska se, hon gör en riktigt bra räddning här, Musovic. Bortre hörnet, det är Pajor som kommer. Knorrar den mot bortre, det är bra gjort av Musovic. Det här uppkommer utav situation där Olivia Skog i hörnet på straffområdet offensivt inte vinner den här kampen. Hon går inte in tillräckligt hårt och då åker man på kontringen. Viktigt att vinna de bollarna efter fasta situationer för att stoppa just den här kontringen. Grabowska med hörnan. Sverige är inte riktigt vaket på andra bollen. Väldigt fin räddning som du säger där utav Musovic. Och Sverige har verkligen tre riktigt högkvalitativa målvakter i Lindahl, Falk och Musovic. Jag har ju sagt det, du och jag ger bara Musovic någon eller några säsonger i träningsmiljön i Chelsea. Då kan det hända stora grejer. Ja, hon har framtiden för sig. Hon har en potential tycker jag som är väldigt, väldigt intressant. Hon behöver bli lite jämnare. Hon kommer få ändå bättre träning, även om den var bra i Rosengård så är den ännu bättre i Chelsea såklart. Stötteapparaten runt omkring laget, det kommer göra att hon kommer ta ett kliv de närmaste åren. Sen behöver hon naturligtvis spela också kontinuerligt. Och träna en djupledsboll mot en backlinje som är något trög i Polen. Och som också går ganska så högt upp. Det finns intressanta ytor där för Sverige att nyttja. Ganska tacksamt också för spelare som Blackstenius och Blomqvist att det finns just ytor där. Skog. Bendison som har lite problem med bollbehandlingen. Lite för ivrig där. Som blev utsedd till världens största talang enligt sajten Goal. Vi kommer att träffa henne i ett lite längre reportage i halvtid. Ser också ut som att de inte har vattnat gräsmattan innan matchen utan den fastnar rejält bollen. Vi ser vissa spelare, Bennison här centralt på planen, snubblar lite på bollen. Brukar vara ett tecken på att det är ganska torrt. Här är läge att sätta press. Och den svenska backlinjen går också högt upp och missar där Rybrink. Men där bör hon hinna. Gör så också Adina Bidas. En utav 3-0-2 i truppen här för Polens del. Och så då är nästa hörna ett faktum. Fjärde hörnan redan i matchen för Polen. Som har börjat pikt. Ja, det tycker jag. Pikt och aggressivt. Sverige behöver hålla ihop lagdelarna bättre. Filippa Kurmark kan man ganska själv i det här ytan mellan Angeldal, Bennison, offensiva mittfältare och backlinjen. De behöver hitta en bättre. Det backlinjen kliver fram rejält, håller ihop det. För just nu blir Kurmark väldigt ensam på en stor yta som Polen utnyttjar. Ja, det är klokt. Fin bollmottagning och det är farligt där också när Pajor skjuter. Musovic har lite problem med bollbehandlingen där också. Det är en variant utav Polen. Som är klart närmast ett ledningsmål. Titta på den här bollmottagningen. Ja, jättefint. Jättefint. Jag tror också Musovic blir störd naturligtvis utav Skog. Men där måste hon hålla. Bennisons försvarsspel. Här måste de upp på tå Sverige. Annars kommer det här snart bli mål bakåt. Bra gjort av Kullberg där också som hjälper till. Återigen en fin hörna. Och det är Polen som skarvar där genom Dudek. Ja, även om vi ser Grabowska i bild. Ja, riktigt bra hörna in första ytan. Den vi numera kallar Hurtigytan. Ja, vilket mål hon gjorde där mot USA. Ja, hon är stark där. Hon har gjort fantastiska mål i den, just den ytan. Vi såg också att det var en uppmaning där kanske att titta på basket på lördag. Det är en väldigt fin idrottsdag här på Sveriges Television på lördag med basket. Med handboll, damer, playoff. Till VM mot Ukraina, första matchen av två. Det handlar alltså om en VM-plats och så lite längre fram också på lördagen så avslutar vi med NHL-hockey också mellan Buffalo och Pittsburgh. Kuszewska. Bra kontringsläge då för Sverige. Ja, jättebra. Bra att han slår upp den tidigt. Blackstenius hittar den på Bennison direkt. Då har skarp ett tillslag. Då håller de farten i anfallet på ett helt annat sätt.
Det ser inte hundra ut i backlinjen i början av den här matchen. Det är något tveksamt i några tillfällen som här utav Vik. Hamnar inte alls rätt, och det är också för att spelet framför dem i backlinjen. Det kan ha mycket rättvända spelare. Det är mycket löpningar in, så det är ganska obekvämt för dem. Och så just där, de har inte riktigt relationer med varandra. Kemin finns inte riktigt där än. Oh, verkligen läge att sätta press. Och det är inte tillräckligt distinkt där utav Olivia Skog. Där måste hon in med mycket mer kropp. Ja, i landskampen här nivån. Nu är det andra närkampen. Där vill jag se henne gå in för fullt i den där närkampen, för det där är målchans. Kommer ifrån offside-position där också Blackstenius. Ja, det finns verkligen, jag menar det, jätteytor för Sverige bakom Polens backlinje. Om Sverige behandlar bollen helt rätt i uppspelsfasen här, ja, då kommer det att bli många lägen i matchen. Det finns ett stort övermod också i Polens backlinje just i uppspelsfasen. Vi har sett dem att tappa bollen, nära att tappa bollen ett par, tre gånger. Sverige är duktiga på att kliva fram här. Dudek. Buszewska. Skog. Ja, läckert. Ja, hon får inte riktigt med sig bollen. Och hon har mer hög fart där, polskan. Ändå Rebecka Blomqvist. Axtenius visar att hon vill ha bollen i djupled istället för Angeldal. Vik följer med i anfallet. Och där kommer en rejäl satsning istället då från Kamczyk. Och det är dömt hörna Sverige. Ja, men det är lite så här de spelar på den. Det är fullt ös framåt. De tutar och kör. Titta på bollen, kör. Det här kan Sverige utnyttja, lura bort sin motståndare. De följer väldigt mycket spelare för spelare, spelar mycket man-man. Tänker inte så mycket på vad som händer bakom, så kan Sverige locka med sin spelare, så kommer det upp sig, stora ytor bakom, stora hål i det här polska backlinjen. Så lite smarta spelare i Sverige, så kommer de få ytor framöver under den här matchen. Ja, det är nästan till en dumdristig taktik om du frågar mig. Nu gäller det att vara kloka här i Sverige. Samma här. Sverige har ställt upp och slår ut och skruvar hörnor. Det är helt okej. Men om man tittar på hur Polen ställer upp, så spelar de även mamman här. De har ingen zonspelare. Så de har ingen som går på bollen riktigt. Jag skulle kanske föredra att man slår den inåt skruvade i de här lägena, för att på så sätt lura bort sin motståndare, gå med fart mot målet. Det är lite enklare. Ja, det är sådana lägen att sätta press. De har ett övermod. Marcinska som får med sig en frispark. Men då ska jag vara tydlig med att tillägga att jag vet i det här läget att det finns inga vänsterfötter på planen i Sverige. Det måste man, annars kanske jag får det. Så jag inser det, men jag skulle föredra det. Keder Sydik där, målvakten, spelar till vardags i Wolfsburg. Det är ingen reservmålvakt heller, utan det är en målvakt som spelar frekvent. Angeldal bra gjort där istället, mer bestämt. Det är Rebecka Blomqvist som slår in den där bollen mot en offside-stående Blackstenius. Har också läge att gå själv. Du var inne på det tidigare med Blomqvist, att våga nu, ta tillfället i akt och inte bara vara en spelare som lämnar över ansvaret till någon annan. Jag tycker att hon, det syns, vi har pratat om det tidigare i landskamper också, bra att Angeldal går in. Det är det här jag menar, där behöver hon ta med sig resten av laget. Vinna närkamperna, de här polska spelarna kommer inte gå undan. Man behöver ta kampen, det ingår i fotbollen, det är ABC. Där måste man börja, sen kan man börja spela fotboll efter det. Just Rebecka Blomqvist, hon tycker verkligen att hon har lyst upp sen hon kom till Wolfsburg. Det syns att hon har en större självförtroende. Hon kommer in i truppen med en helt annan status när man har en sån stor klubb. Det behöver vi se mer utav nu, om hon ska ha en chans på den OS-platsen till exempel, som vi tjatar mycket om. Det är klart att det finns några reserver som får åka med till OS. 3+1, om jag inte är helt fel ute, men det är 18 spelare som ska tas ut i truppen. Och vi har ju pratat om det du har, det finns ungefär
Ja, 15 om du och jag får välja som är givna, som vi också tror att förbundskaptenerna kommer att plocka ut. Så det är alltså tre platser som en 7-8 spelare slåss om. Och det är flera av dem som är inne på planen här som vi har varit inne på tidigare. Då är det. Sen tittar Gerhardsson har varit tydlig med det. Han tittar mycket på om man kan spela på flera positioner. Just för att det är en väldigt liten trupp som får åka, så åker man på skavanker, skador. Det är ganska tätt matchande. Då behöver man ha spelare som kan spela på flera positioner. Bra Blackstenius. Och då vinner också Sverige tillbaka bollen. Och nu är det ett läge där Sverige kan få en målchans igen. Som här. Och det blir hörna. Ja, hon blandar och ger som vanligt, men hon känns spännande idag, Blackstenius. Många bra saker hon gör. Ja, hon är bra i det här pressspelet. Hon är aggressiv. När hon väl, som jag säger, när hon väl får kontakt med sin motståndare så är hon väldigt, väldigt stark i kroppen. Det fanns ett jätteläge att spela in den på Rebecka Blomqvist i första läget som kom med fart. Men så när ändå är det resulterat där. Jag gillar ändå hur hon resolut går in i närkampen och vinner tillbaka bollen där. Fanns Blackstenius och Kullberg, Rybrink då. Skog. Lång tid på sig att slå in bollen. Två fotstribblar istället. Ja, bra gjort. Väldigt fint anfall. Åh, vilket läge för Ilestedt att göra matchens första mål. Bra gjort av Olivia Skog. Och markeringen är uteblir på ett flertal svenska spelare där utav polskerna. Minst sant. Ja, verkligen. Här måste Ilestedt göra mål. Jättebra Skog. Klaga lite på henne i början att hon inte går in, men det här är hon skicklig mot den. Och så är det en polska som halkar på första stolpen, ser den ser ut som, va? Och det är klart att Ilestedt måste göra mål på den där läget. Men som sagt, när Polen spelar så mycket mamma, när han suger upp och följer sin spelare så blir de... Så har de väldigt svårt att titta på andra spelare runt omkring, vilket gör att kan man lura bort sin spelare? Ja, då blir det jätteytor som det blev här. Vi såg tre svenskar var helt rena. Men det är stort sett varenda gång de har problem ute på vänsterbackspositionen. Sverige har kommit runt där både på kanten och i djupledsspelet. In bakom Dudek, nummer 4 i Polen, vänster mittback. Väl en bra taktisk drag, det vi har sett i början av matchen. Ilestedt som står för en svag passning. Pajor, som är i offside-position. Ja, mot lite bättre nationer så straffar sig sådana där passningar. Tänk på till exempel USA. Där Sverige för övrigt gjorde en väldigt fin insats i lördags i en sevärd match. Där räckvidden alltså, sådana som tittade mer än... Ja. Tre sammanhållande minuter var uppemot 800 000 tittare. Bra, bra siffra det en lördagkväll. Konkurrens med många andra. Stora underhållningsprogram. Ja, det blir inget avbrott i spelet tillsammans med den här situationen. Spela vidare, säger domaren. Och så då lite yta för Angeldal. Blomqvist, Angeldal. Det blir oerhört långt lag i Polen när Sverige spelar igenom och gör det med kvalitet, vilket de borde klara av fler gånger än vad de har gjort här i början av matchen. Då öppnar det upp sig enormt på Polens planhalva. Återigen bestämt där utav Sverige den här gången, Jessica Wik. Engelska domaren springer ut mot Grabowska. Som får sig en armbåge där i ansiktet. Grabowska som spelar i franska Fleury. Jag förstår henne. Det är en absolut en arm upp i ansiktet. Och som spelar du ansvarig för dina armar. Kullberg var nöjd att hon inte fick den där emot sig. Ja, det är ett sånt läge varje gång. Varje uppspel här är läge för Sverige att bryta nästan. Buszewska. Ja, de här bollarna är de bra på att slå. Riktigt bra. Vad händer här? Blir det en avblåsning?
blir också riktigt irriterad i samband med den här situationen för att hon inte får med sig en avblåsning. Väldigt fina crossbollar och djupledsbollar utav Polen under de här första 24 minuterna lite drygt. Jag tror Sverige är tagna på sängen. Jag tittar lite grann på Polen under EM-kvalet där de blir trea i sin grupp bakom bland annat Spanien och Tjeckien. Väldigt defensiva. Så match mot Spanien delvis. Så där spelar de med fembackslinje och fyra framför och står i princip på eget straffområde. I den här matchen så kliver de upp med mycket spelare. Så jag tror Sverige har pratat om att titta på de här matcherna och prata om att vi kommer möta ett lågt stående försvar. Helt plötsligt möter de med Polen som spelar med fyrbackslinje och står högt upp med laget emellanåt. Men det är också ett tecken, Marcus, på att damfotbollen har blivit mycket bredare, inte minst i Europa. Det är många fler länder som vill blanda sig och vara med i toppen. Och jag vet att det är ett ojämnt lag. Det finns verkligen en del svagheter, inte minst då i försvarsspelet här. Men anfallsmässigt så utmanar de verkligen det svenska försvaret. Det är ingen avblåsning där heller. Och här då kanske ett läge för Polen att göra matchens första mål. Jajamensan! Och det är inte oförtjänt. 26 matchminuten Pajor slår till och Polen tar ledningen. Riktigt vackert. Mycket riktigt. Bolltapp mitt på planen, helt ohotad. Kurmark måste värdera det mycket bättre. Hur hon vill spela den igenom med Pangeldal som finns där. Det är absolut ingen frispark. Det här är ju en klassspelare. Det här är ingen snack. Hon bara smäller dit den där och får den lägen. Hon kan inte ge så många lägen. Nu är det dags för Sverige att visa om du var med på den här matchen. Det är dags att kliva fram. Vilka ledargestalter har Sverige här som ska ta med sig resten av laget? För det här är inte, det är inte tillräckligt bra helt enkelt. Vi pratar om den här spelaren inför matchen, nummer 9 Pajor, alltså till vardags i Wolfsburg. Och det är inte så att det är en spelare långt ner i hierarkin vi pratar om här heller. Nej, du kan inte släppa, du kan inte tappa så mycket boll, det är inte bara Kurmark utan det har skett ett antal gånger. Och också varit nära ett antal gånger i den här matchen. Och där är Sverige för bra. Ska vara för bollskickliga för att tappa den så många gånger på egen plan. Det är minst sagt intressant nu. För nu får vi verkligen se vilka som kliver fram. Vilka gillar läget. Dudek. Rebecka Blomqvist. Angeldal, bra bollmottagning. Och så Bennison, fint anfall. Tar lite för lång tid på sig där. Blomqvist igen. Kuremark. Skog. Med sig Rybrink i offensiven. Kuremark, Angeldal, Bennison stark i kroppen där, strålande av henne. Jätteläge för Sverige där att kvittera, det blir returer, det kommer en avblåsning och det är polsk frispark. Faktum är att det behövdes ju inte spelas in en boll där, det var ett tillräckligt bra läge där också för Rybrink. Ja, vilket läge hon får Rybrink. Är ju inte helt van med den här ytterbackspositionen, hamnar också ofta svårt med vänsterfoten när hon är högerfoten mer. Men vilket anfall det blir sen. Jättefint samspel med Angeldal. Bennison vänder bort. Bra timing hela vägen. Och ja, det är så när. Där ser vi vilka ytor det finns. När Sverige har kvalitet i passningsspelet, ökar tempo lite grann, då kommer de här ytorna finnas hela tiden. Mm, men nu ska vi vara glada för det som vi ser här under de senaste 1,5-2 minuterna. Det är mer distinkt och det är fler som deltar. Kanske en riktig veckaklocka det där 1-0-målet för Polen. Har vi bland annat Rytting Karneryd som värmer upp. Där finns också Jan Ågi, där finns också Sofia Jakobsson, tycker jag mig skymta. Som var så bra stundtals i den här matchen som vi visade i lördags mot USA. Hoppas att det har gått bra här med Kedr Sinek. Matchens enda målskytt har ni där i bild. Och så här gick det till Ilestedt och till Kurmark. Och så kommer brytningen där också från Grabowska. Djupledsbollen till Pajor. Ja, det är ett klassavslut. Ja, det är jättebra kvalitet på avslutet. Det är ingen snack. Det här som central mittfältare, nu får passningen där.
Hon kommer lite från blindsida och snor bollen från Kurmark som vill spela in den framåt. Men det handlar om att orientera sig och också kommunikationen. Det finns ingen publik, det är inte fullsatt på arenan. Det är också en sak, det måste höras. Men som spelare måste också orientera och skydda bollen på ett tydligare sätt. Ja, vi får hoppas det var början på någonting bättre utav Sverige med de här passningarna. Det samspelet med Bennison Angeldal. Just i de där lägena, det blir lite svårt. Man är inte van ute på kanten. Man tjatar så mycket om det, men det är en otacksam uppgift. Kliver rakt in i en landskamp. Ett aggressiva polacke. Ett polskor. Frisback som får med sig där också. Blackstenius. Inspirerat Polen som uppträder just nu. Ilestedt. Ja, bra igen. Till Pajor. Det ska vara frispark för Polen. Asinska vid frisparken. 2002 kommer ifrån Woods här, staden som har cirka 700 000 invånare, 120 kilometer sydväst om huvudstaden Warszawa. Där finns också Grabowska. Samma när Angeldal får bollen, driver fram den. Jag tittar på de svenska spelarna. Inte maxlöpning i omställningsfasen. Också en sån här signal. Gå iväg, vill delta. Vad tror du att det beror på då? Jag tror att de är tagna på sängen. Jag tror att det kan finnas nerver med också. Eller så är det tvärtom. Att Sverige förväntar sig en ganska enkel match. Att de ska kunna gå in och dominera mot ett lågt stående Polen. Och så möter de ett väldigt aggressivt, inspirerat Polen som tar dem lite på sängen. Missar en del passningar i början av matchen, vilket ger en osäkerhet också i uppspelsfasen. Så det är nog, jag tror det är många detaljer i det här som har gjort att Sverige hamnar i det här läget. Det jag menar, då krävs det att ledare på planen, Ilestedt, längst bak, lagkapten. Nummer ett, ta med sig de andra framåt. Börja kommunicera, driv på det här. Framförallt handlar det mycket om centrallinjen med kommunikationen. Att man har en dialog, att man har kommunikationen, vad man behöver göra och sådana här saker. Svara på en kant och vara delaktig på det sättet. Men centrallinje, oerhört viktig. Bennison. Läge fanns verkligen att slå bollen där i djupled på Blackstenius.
Angeldal har haft ett antal passningar med konstruktiv tanke bakom. Det är hon som har försökt slå den avgörande, försökt spela in den framåt genom mittfältet på Polen. Absolut den som var mest konstruktiv i det svenska laget. Klackar om med sig bollen där. Den går till slut till lagkamrat. Snyggt gjort där utav Padilla Bidas. Som får tillbaka bollen. Och nästa hörna då för hemmanationen. Jag gillar det jag ser utav Pajor här, nummer 9 fram. Central ensam forward, men hon ställer till det för svenska försvaret. Mycket rörlig, duktig på att hålla fast bollen. Så avslutet förut. Frispark där för Sverige. Vaket och påpassligt av Rebecka Blomqvist. Det finns en annan detalj som vi kanske inte har berört så mycket. Just det här med kroppsspråket. Man ser att det är lite inte gamnacke, men det är lite mer krypa ihop känsla med kroppen i Sverige. Det är polskerna som vi hör framförallt där nere på planen. Det är de som syns, de äger matchen. Kom igen lite nu. Det kom in en annan aspekt i det här också. Det är att svenskarna vet att de konkurrerar om de här OS-platserna. De vill visa upp sig. Nu har det gått 36 minuter och de har inte lyckats med det. Det blir ju också en jobbig situation. Nu ska vi se. Kvitteringsläge då för Sverige. Jajamensan. Det där är ett klassavslut av Blackstenius. Ja, hon har stundtals i den här matchen varit riktigt bra. 1-1, 37:e matchminuten. Och det där var härligt. Vi har ju pratat om de där djupledsbollarna vid flera tillfällen. När det kommer en klassboll till slut, ja då blir det så här. Ja, speciellt bakom den här delen av försvaret i Polen. Där har hon löpt igenom ett par gånger tidigare, Blackstenius. Det här är hon väldigt, väldigt bra på. När hon hittar tajmingen, bra, hon tittar upp. Finns det någon bättre spelare som har ett öppet mål? Nej, det gör det inte. Då sätter jag upp den i krysset. Svårare än så är det inte. Riktigt bra, Blackstenius. Ja, roligt att hon får göra det där målet också. Tillbaka i Mikko Häcken, 62:a landskampen, 15:e målet för Blackstenius. Det behövde Sverige. Ja, och jag tror att det var viktigt också för Blackstenius. Bobsen där håller på att ställa till igen. Förlåt, Marcus. Där behöver Blackstenius köra. Men Blackstenius har varit ifrågasatt. Hon har inte riktigt, hon har en del skador i Häcken. Inte riktigt fått ut det, eller då Kopparberg Göteborg förra säsongen. I en hård konkurrens. I höga krav. Hon har varit i landslaget länge. Men jag tyckte också att det var en fingervisning om vilket förtroende Gerhardsson har för Blackstenius när hon fick hoppa in i den här matchen. Sverige gjorde alltså två byten mot USA. Blackstenius kom in och Angeldal lika så. Och det är klart att sådana här insatser förstärker hennes aktier när det drar ihop sig till en uttagning till just OS. Jag skulle vilja säga att driver på när de får frisparkar på mittplan på det här sättet. Att Sverige sätter tempot, sätter igång den kort, kör igång igen, tugga på. Det tar lång tid för svenskarna att sätta igång spelet. Polskerna får organisera sig. Kurmark. Angeldal. Yta finns där ute på vänsterkanten för Skog som verkligen kan utmana. Använd farten då. Ja, bollen går faktiskt fram där till Angeldal. Skog därefter som kan skjuta, gör så också. Det är uppoffrande i Polen. Men Sverige är på väg att ta över nu också. Fjärde hörnan för Sveriges del. Ja, bra Skog att hon utmanar där. Bra också Bennison att hon inte kliver in i den ytan, utan när Skog får bollen, låt henne utmana en mot en. Gå inte och förstör ytan för henne. Utan hon är där för att hon ska slå sin spelare. Nu blir det en inåtskruvad hörna då.
Starkt av Mennison. Angeldal. Rybrink. Blomqvist. Blackstenius. Ja, det är bra. Ja, hon kommer fram till lägen fortsatt. Här ser vi ett antal lägen innan det här inlägget kommer. Inspelet kommer till Blackstenius. Finns väl, ja, finns en hands med i spelet. Så vinner Sverige 2-3 närkamper ute på mittplan. Aha, vinner tillbaka den. Ja, kanske inte var det. Vi släpper det. Det vi har klagat lite på innan. Vinna närkamper är grunden för ett bra anfallsspel, ett bra spel överhuvudtaget. Här vinner Sverige de här. Vinner tillbaka bollen. Lite aggressivare allting. Lite mer energi i spelet. Och då är Sverige klart bättre lag än Polen här. Nästan lite synd att det bara är några minuter kvar nu, för Sverige är på väg in i den här matchen. Det har tagit sin tid. Hon är inte offside, Blackstenius. Se om hon kan fortsätta använda sin fart. Ja, hon får med sig bollen där också. Har ett skottläge, väljer att spela. Det blir en tunnel, Angeldal skjuter. Och bollen nu till en svensk hörna. Ja, du har helt rätt. Hon har förmåga att få med sig bollen. Ser också här hur den fastnar. Hon får inte med sig studsen, utan hon får hämta upp bollen igen. Hon ska försöka löpa med den. Så planen ser väldigt torr och sträv ut. Han har sett alternativ på Skog också på straffpunkten, som kom in i en bra löpning. Hela 11 hörner här i den första halvleken. Det ser vi det vi menar. Påskarna ställer upp sig, plockar upp sin markering. Kan man lura bort sin försvarare här, då har man ju naturligtvis fritt spelrum. Blomqvist. Bennison. Kurmark klackar. Blomqvist. Bra anfall. Åh, vad snyggt. Och Sverige tar ledningen med 2-1. Och vi har en tvåmålsskytt i form av Stina Blackstenius. När Sverige visar upp sitt finaste register. Ja, det här är riktigt bra sett till de senaste minuterna. Och det här är ett strålande anfall. Ja, jättebra. Och det här är så viktigt det Blomqvist gör. Hon tvekar inte. Hon sätter in den på ett tillslag. Kurmark släpper den, sätter in den på ett tillslag mellan försvaret och målvakten. Så svårt att försvara sig mot när den där inspelet kommer med den tajmingen. Och spelaren kommer in med fart. Jättefint mål. Skönt för Sverige. Och inte ett helt lätt läge att bara sätta in bollen heller. Det är en studs uppåt och det är lätt att det blir en liten snedträff. Men Blackstenius har en fin form i den här matchen och gör alltså ytterligare ett mål. Hon är uppe på 16 landslagsmål nu alltså och 62 landskamper. Och Sverige har vänt underläge till ledning. Bennison. Kurmark. Och det som glädjer allra mest i samband med 2-1-målet. Så många som är med i det anfallet och de spelar på få tillslag. Skog. Rybrink. Ska vi få 3-1 här då? Ja, det är lite irriterat in i straffområdet där. Det blir hörna i alla fall för Sverige. 6-6 är antalet hörner i den här första halvleken. Bra Rybrink, ta löpningen, öppna upp för Skog. Bra timing i Skog, nu släpper ut den här. Först viker hon in och lite grann, sen släpper hon iväg den i djupet på Rybrink. Ja, helt annan energi, vilken skillnad. Det var ett viktigt mål, det 1-1 målet där. Ja, men vi har sett det här svenska landslaget, du och jag nu under ett par år. Vi har haft äran att få kommentera just det här landslaget. Vi vet att det finns massor av klass, inte minst då i anfallskombinationerna. Nu börjar det visa sig. Sverige går upp i rygg ordentligt så att hon inte får läge att spela den här bollen. Angeldal då. Ja, hon kommer förbi starkt. Och hon kommer förbi där också. Ja du. Straffspark. Svaret är nej, säger domaren. Ja.
lång löpning hem också där för Angeldal. Ja, men hon är en av dem som kliver fram. Vi eftersökte, vi frågade vilka kliver fram. Ta ett ansvar. Angeldal definitivt. Jag tycker Skog, jag tycker Blackstenius. Det är flera som har en annan energi i spelet. Inte bara efter 2-1 målet utan också efter det här svara upp mot 0-1 målet. De har en del vassa anfallsspelare i Polen som är ruskigt skickliga, inte minst i tekniken. Det första tillslaget. Ja, gör det bra igen. Padilla Bidas. Sen brytning där också från lagkapten Ilestedt. Hennes uppspel har inte varit av högsta klass. Buszewska. Och Musovic. Jag kan ha förståelse så här i första halvlek att man ska ha respekt för att det är helt nya situationer för vissa spelare. De kommer in i det här, de har inte spelat speciellt mycket tillsammans. Det är en svår, och man ska prestera. För att det är mycket som hänger på den här matchen. Jag förstår att det är svårt. Men det jag eftersöker när man gör det där, det är att man kliver in i närkamper, vinner dem, tar med sig laget framåt. Man måste börja det, man måste börja den änden. Och det var det som på något sätt fallerade i början av den här matchen. Sen har det tagit sig. De har kommit in i det, de har förstått hur Polen spelar. Och nu så har ju Blackstenius gått i bräschen här med sina två mål. Och det ser klart bättre ut inför andra halvlek. Sverige leder efter den första halvleken med 2-1 igen. Nu tar de mest ojämna halvlekar jag sett Sverige göra under de senaste åren. Ja, de blir tagna på sängen. De var inte beredda att ta den kampen som Polen stod upp med. För Polen var bra i början. Ruggigt aggressiva. Vi tar och tittar på höjdpunkter ifrån den första halvleken. Där det var väldigt mycket Polen då inledningsvis. Vi är inne i den 26:e matchminuten. Kurmark vill ha med sig en frispark här. Det får hon inte bra gjort utav Grabowska. Så kommer den här djupledsbollen till Pajor. Bollmottagning. Och så skott 1-0 till Polen. Och det är inte på något sätt oförtjänt. De hade haft sina lägen fram till det momentet. Så kommer den här djupledsbollen Kurmark då till Blackstenius. Bra bollmottagning där. Lägger upp för ett avslut och det är kvitterat högt upp i nättaket. Och kvitteringen är ett faktum. Och Sverige har tagit över efter det här och så kommer det här vackra anfallet. Kurmark inblandad i anfallskombinationen igen och Blackstenius kan titulera sig tvåmålsskytt. Och Sverige leder alltså efter den första halvleken då efter två fina avslut av just Stina Blackstenius som är uppe på 16 landslagsmål. Sändningarna från fotbollslandskamperna sponsras av Svenska Spel. Dina försäkringar. Enklare. Jämför och samlar lån. Hustillverkaren Eksjöhus. Och Swedbank. Ja, 2-1 står det just nu efter den första halvleken spelad för svensk del här i Łódź mot Polen. Och, ja, det såg inte jättebra ut till en början, men det vände. Det krävdes bara 37 minuter spel mot ett Polen som ändå är något lägre rankat än Sverige får vi säga. Men det satt något långt inne och Chris Härenstam och Marcus Johannesson var båda inne på det. Att det är en uppställd lag som är lite mindre erfaren får vi helt enkelt säga. Men 2-1 är ställningen alltså. Och en av dem som har varit ute på planen som kanske har haft det lite svårt för att komma igång är en spelare som det har snackats en hel del om. Hanna Bennison. Vi har träffat den här 18-åriga talangen. Hon är ju utnämnd som världens bästa talang faktiskt. Bara för en månad sedan. Och Hanna Bennison, hon har inte gått ut gymnasiet än. Och den här 18-åringen, för henne var det här priset och utmärkelsen overkligt. Det var inget jag hade förväntat mig, så att det känns lite overkligt att få en sån utmärkelse, men jättekul bara. Hur fick du veta att du hade fått utmärkelsen? Jag fick reda på det via klubben. De hade kontaktat Skärgården, då sportchefen.
Och sen så berättar hunden bara typ en vecka innan det blev officiellt. Så du hade en vecka på dig att smälta det innan alla andra fick det? Ja. Men vad var din reaktion då? Spontana reaktion? Nej, men jag blev chockad först. Jag visste faktiskt inte att det fanns. Så att nej, jag blev jättechockad och sen jätteglad också. Har du fått mer uppmärksamhet efter det där priset? Ja, men det är klart. Det har ju skrivits med liksom, på sociala medier och lite sådär. Så det har man ju fått. Men jag försöker på att fokusera på där jag är ny och utvecklas ännu mer och bli ännu bättre. Men hur enkelt är det att bara, nej men det där var ett litet pris? Nej, men det är klart att man får ju njuta lite också av att få en sån utmärkelse. Men det känns ändå som att jag har kommit från det nu och bara vill fokusera på att bli ännu bättre och utvecklas ännu mer. Hanna Bennison kommer från den lilla tätorten Lomma, ungefär 20 minuter bilväg till Malmö IP, Rosengårds hemmaarena, dit hon kom som 11-åring. Hur långt bort känns det? Nej, men det känns ju som det var väldigt länge sedan man spelade hemma i Lomma. Det var ju ett tag sedan jag gick till Rosengård och spelat där. Det känns som att jag har spelat där hela mitt liv nästan. Så att det känns ju som det är väldigt långt bort nu. Vad är drömmen idag då? Ja, nu är det ju att fortsätta vara med här i landslaget. Och sen så ta sig utomlands någon gång till någon av de större klubbarna. Jag har väl alltid sagt att jag vill spela i Barca. Så det har jag alltid haft en liten dröm om. Men nu tycker jag också engelska ligan är väldigt spännande och intressant. Det finns många bra lag där och jämna matcher, så att kanske där också. Är det några speciella engelska lag som du har liksom ett extra öga för? Eller? Nej, men helst någon av topplag är ju typ Chelsea, Arsenal, City. Ja. Till sommaren så tar ju du studenten. Du har ju hållit på med skolan nu samtidigt. Hur mycket har du lagt fokus på skolan, tycker du? Jag skulle vilja säga att jag har lagt mest fokus på fotbollen såklart. I och med att det är min prio ett. Så skolan har ju fått ta lite stryk liksom och hamnat lite efter så. Men det känns ändå som att jag har kunnat hänga med bra i skolan och fått mycket hjälp från lärare och kompisar i skolan. Så att det har ändå funkat bra. Men hur viktigt är det för dig att så här sluta med toppbetyg och du vet, sådana grejer? Jag har ganska höga krav på mig själv. Så att det är klart att man vill ha bra betyg och sådär. Men det är inte så att jag strävar efter de allra, allra bästa. Utan jag är ändå nöjd med om jag håller mig i toppen liksom, bland dem. Vad är det för linjer du går då? Samhälle och beteende. Vad känner du själv inför OS? Jag har tänkt mycket på OS, speciellt detta året, i och med att det börjar närma sig. Och det är ju ett stort mål som man har också, att ta sig dit. Sen så vet jag att det är en väldigt liten trupp och väldigt tuff konkurrens. Så att det kommer bli tufft, men jag försöker jobba på och bara köra på och försöka utvecklas ännu mer. Och sen så får vi se hur långt det tar. Jag kan tänka mig att många av oss som tittar på er känner att så här, ja men vadå, hon är ju världens bästa talang. Det är väl klart att hon ska till OS, eller? Nej, det känns inte som en självklart tycker jag. Det är väldigt många duktiga spelare som är här, så det är väldigt tufft. Och man har ju många att konkurrera med, så att nej, jag ser inte det som en självklart eller sådär. Utan man får jobba hårt och försöka ta sig dit. Ja, det är en enorm konkurrenssituation på mittfältet när det handlar om OS-platser. Angeldal, Bennison, vi har också naturligtvis Kurmark som är inblandad i offensiven i slutskedet av den första halvleken. Hur stora är Bennisons chanser att komma med i en OS-trupp? Ja, men den chansen är ganska små skulle jag säga utifrån det. Nej, det är de inte. De finns där. Men om man tittar i dagens match så spelar de en offensiv mittfältsroll. Där konkurrerar de med Aslani och Rolfö. Jag ser henne mer som en spelare som kommer mer bakifrån. Jag tycker hon är väldigt duktig i sitt tvåvägsspel. Men då är det mer, som du är inne på, Angeldal. Då är det Kurmark som hon konkurrerar med. Men idag så spelar hon den här matchen och det är inte många landskamper kvar. Undrar vad Gerhardsson tänker med det. Varför han sätter henne i den rollen? Vill han se om hon kan vara i den rollen? I så fall kan hon spela både en balansroll och mer offensiv. Så det återstår att se. Men att det är en stor talang, det är ju ingen snack om saken som jag är spännande att se framöver. Har hon stärkt sina aktier att komma med en OS-trupp efter den första halvleken? Nej, det har inte speciellt många på den planen gjort. Och det beror mycket på att hon hamnar väldigt mycket felvänd idag. Jag skulle vilja se henne lite mer rättvänd. Att hon kommer längre ner planen och kommer bakifrån. Sen har hon några briljanta passningar. Hon har ju blicken för det. Hon vrider och vänder. Så hon har gjort vissa saker som är riktigt, riktigt bra. Det ser man till klass. Okej, intressant diskussion gällande Bennison. Tack för det reportaget. Rianne står för övrigt med Nilla Fischer. Varsågoda.
Ja, det gör jag. Vi får en liten stund nu när vi har avklarat Bennison. Hon är ute på planen, men en som faktiskt inte spelar idag, som dock spelade mot USA och som har väldigt mycket erfarenhet när det kommer till landskamper och mästerskap för den delen, är ju ingen mindre än just Nilla Fischer, som har gjort hela 3 OS-mästerskap, Nilla. Ja. Det är inte illa, tänkte jag säga. Nej men det har varit en upplevelse att spela de 3. Alltså OS är ju det största idrottsarrangemang som finns. Och, det går inte att förklara om man inte varit där hur känslan är att vara i OS-byn. Och om vi börjar, det här är ju en del av eran liksom OS-förberedelse. Om vi börjar med den här matchen, vad tycker du så här långt? Första halvlek, 2-1 står det efter, ja, det satt lite långt in ändå. Ja, men vi låg ju med 1-0 och började väl lite trevande. Men jag tycker att det är starkt av oss att vända innan halvlek. Och Polen har legat väldigt kompakt och stuckit upp lite i press på backlinjen. Så att, men nu börjar vi hitta ytorna lite. Jag tror att ju längre matchen lider, tror jag att vi kommer kunna hitta mer också och spela emellan dem. Vi har ju gjort starkare när vi får omställning på dem, men att vi tror jag kan lösa det ännu bättre i andra halvlek i uppspelsfasen. Och det här är ju spelare som är ute på planen nu, är ju de som är lite mindre erfarna, får vi låta säga, som ändå kan visa upp sig inför OS nu. Om vi snackar lite OS, du som ändå har varit med om det så mycket, vad krävs egentligen under ett olympiskt spel? Men det krävs ju att försöka, beroende på om du är i OS-byn eller inte, men om du är i byn så gäller det att verkligen hitta er bubbla, alltså lagets bubbla i resten av det. För att det är mycket som kanske alla fokus och det är väldigt många intryck, vilket du också inte riktigt kan förbereda dig på, utan får lära dig under tiden liksom att stänga av och kanske vara mycket på rummet för att liksom hitta energi. Det är väldigt få dagar mellan matcherna, så att det är väl det som krävs, att vara väldigt väl förberedd fysiskt och psykiskt innan vi åker dit. Men vad skulle du säga skiljer sig mellan ett VM och ett OS? Skillnaden är att det är färre dagar mellan matcherna. Så det är svårare, eller det är korta tid att återhämta sig på. Det är lika för alla, men det är en skillnad. Och att beroende på om du är på hotell eller om du är i OS-byn, så ett VM då är du bara på hotellet, du är bara med laget i princip. Och nu är det alla andra liksom världsidrottare och oerhört mycket som händer runt omkring en. Så det är också en stor skillnad att de inputsen är mer ansträngande än på ett VM, skulle jag säga. Och inför OS nu, det är 100 dagar kvar till OS för egen del i Linköping. Känner du att du kan få ut av det mesta av dig själv inför OS? Ja, om det fortsätter så här så absolut. Det gäller att ta i trä att liksom vara skadefri och kunna träna fullt, kunna träna bra med kvalitet. Och det tycker jag att vi har i Linköping. Så att, det ser bra ut på hemmaplan. Mm. Kort är gott. Tack snälla Nilla för att du kunde vara med och snacka OS med oss. Och damallsvenskan är ju bara några dagar ifrån egentligen. OS är 100 dagar, men damallsvenskan det drar igång redan på lördag. Och inför, som en uppladdning för damallsvenskan, så har vi en kort dokumentär på SVT Play som ni kan kolla på redan nu. Den heter Att göra sig av med mästare, tror jag. Nu kanske jag sa fel, men sök efter den. Det handlar om att Göteborgs FC helt plötsligt lades ner för att återuppstå som BK Häcken. Jag hade precis vaknat, så jag ringde in och var lite halvtrött. Men direkt när jag hör han prata så märker jag att det här är inte ett vanligt samtal. Han vill bara ge ut information, utan det här är någonting mer. Jag var hemma i Stockholm. Hade inte varit hemma på egentligen hela året. Så att man skulle ta tillvara på de dagarna, men riktigt så vart det väl inte. Jag var på gymmet när jag fick reda på det. Det var svårt att ta in det, tror jag. Kopparbergs Göteborg meddelade idag att man bara veckor efter att man vunnit SM-guld lägger ner elitverksamheten i klubben. Då gick vi ut och helt enkelt informerade spelarna och ledare och allihop, egentligen alla som kunde. Alla fick samma information. Pang, vi ska inte bedriva någon elitverksamhet i Kopparberg Göteborg. Det ska någon annan göra. Det var för jävligt. Det hanterades inte bra. Så jag tycker att det var sjukt. Sjukt? Ja, men sjukt gjort att säga upp laget liksom över telefon.
vi kunde inte säga för mycket på det mötet, men vi var väldigt klara om att vi skulle göra en förändring. Samtidigt vill vi samla alla och ge dem samma information, vilket är jätteviktigt. Samtidigt kunde vi inte heller säga för mycket, för att vi skulle ju faktiskt ut och söka något jäkligt bra. Det känns som att de inte visste att vad som skulle hända. De var ju nej, men det kunde vi inte riktigt göra då, för då visste vi inte. Vi vill utveckla detta. Vi vill göra det tillsammans med en annan förening. De första minuterna liksom var en chock. Liksom. Man förstod inte vad som hände. Och liksom säga, okej, är jag klubblös nu? Ska jag hitta en ny klubb? Eller behöver jag flytta? Ja, vilket lag ska jag gå till nu? Liksom? Ja, när jag ser det här reportaget, det är knappt så jag tror att det var sant det som hände. Nej, om man ser det, det är ju två olika perspektiv som möts som inte har tänkt igenom det riktigt som spelare. Det är ju en chock naturligtvis att ställa sig inför det där. Det är deras levebröd, medan man kommer från ett annat håll och vi skapar förutsättningar. Så någonstans där klickar det i kommunikationen, kan vi säga. Det är tid inom kort för den andra halvleken. Sändningarna från fotbollslandskamperna sponsras av Svenska Spel, Dina Försäkringar, Enklare, jämför och samlar lån, hustillverkaren Eksjöhus och Swedbank. För ni tillkomna tittare så tittar vi på matchen mellan Polen i rött och Sverige. Det står 2-1 till Sverige efter 2 mål av Blackstenius, men det var Polen som tog ledningen rättvist i mitten av den första halvleken genom Wolfsburg-proffset Pajor. En förändring kommer Polen att göra här. Det ser ut att vara Kamczyk som går ut. Kaletka som kommer in i så fall. Och Sverige avslutade den första halvleken på ett övertygande sätt, inte bara genom de där 2 målen utan tog också över spelmässigt. Och då fick vi också se några spelare vara lite mer inblandade i offensiven, offside där för övrigt. Och en spelare som jag inte tycker att vi pratade speciellt mycket om i offensiven i den första halvleken, det var Kuremark. Ja, verkligen. Jag pratade en del om Angeldal. Jag tycker också Kuremark lyfte sitt spel. Jag tycker Kuremark växer en dimension när hon börjar våga spela bollen mer framåt. Lite mer avgörande passningar. Hon gillar att hålla i den och skapa ett innehav. Men hamnar ibland väl mycket sidled. När hon väl vill slå den här avgörande så har hon blicken för det. Och det är ju hon som ligger bakom 1-1-målet till Blackstenius bland annat. När hon sätter in den djupet. Så bra avslutning av Kuremark efter en tveksam inledning. Pratar också om Bennison här i halvtidspausen. Någonting mer du vill säga om henne? Ja, men det är svårt läge för henne att visa upp sig. Man kan nog belysa det. Hon kommer in i en offensiv mittfältsroll. Hon är ganska offensiv i spel. Vi ska komma ihåg det. Hon är ganska van att komma bakifrån med fart i Rosengård. Ta löpningar in bakom backlinjen. Så det är en lurig position för henne att visa upp sig. Jag kände att jag sa att hon inte stärkt sina axlar. Nej, det är inte många som har gjort den här första halvleken. Samtidigt är ju den sammantagna bedömningen som kommer att gälla inför OS. Det är träningarna, vägen fram och också allsvenskan fram till ett OS som kommer att göra den bedömningen. Men tittar man på första 45, ja då finns mer att önska. Pajor. Ställt in en hel del Pajor. Första halvlek för backlinjen har inte varit helt stabilt. Både uppspelsmässigt, mycket missade passningar och en hel del missade rensningar. Mosovic som är fel ut i den där situationen. Och det är 2-2. Ja, vi har pratat om Pajor vid flera tillfällen i den här matchen. Men det där är ett mål som naturligtvis Mosovic får ta på sig. Oj, oj. Ja, det är lite grann det här vi pratar om ofta med Mosovic. Jag tycker att hon har en enorm potential. Hon är i rätt klubb. Hon kommer att ta kliv. Men det här är någonting hon behöver ta bort ur sitt spel. De här misstagen. Vi såg att i första halvlek hon tappar bollen. Det är Kullberg rensar undan den. Här ska hon inte gå ut överhuvudtaget. Här måste hon bedöma att den där Ilestedt har kontroll på Pajor. Hon är inne. Hon kan inte sätta den speciellt hårt. Då är det bättre att stå kvar på linjen. Här blir hon för överambitiös.
Och det var det vi pratade om i början av den här matchen, att det är klart att hon vill visa upp sig också lite nu när hon spelar. Och det är lätt att överarbeta i olika situationer, men det där är naturligtvis ett mål som hon får ta på sig. 2-2 är det hur som av nu. Och Pajor gör ju mål igen. Vi har 2-2 målskyttare i denna match. Dudek. Bennison. Angeldal. Just den där situationen som vi såg Bennison nu. När hon är i pressen så går hon upp nästan bredvid Blackstenius. Då hamnar Sverige 4-4-2. Det är så Sverige spelar med sin offensiva mittfältare. Men sen när hon hamnar i nästa läge, hon får passningen. Smart av Olivia Skog till Rebecka Blomqvist inåt bakåt, men där står bara polska. Och frispark också för de rödklädda. När hon får passningen, då hamnar hon felvänd. Och så har hon i ryggen. Och där är hon inte riktigt lika van att spela i den rollen. Då är hon van att ha näsa mot målet. Det blir en stor omställning för en spelare. Vaket där utav Skog. Se gärna mer utav de där kreativa egenskaperna som hon besitter. Viktigt att hon vågar, att hon har det där modet som hon hade förra säsongen i Djurgården. Våga, för hon har en stor kapacitet. Blomqvist. Blackstenius. Så går just Skog i djupled. Ja, det blir ett gult kort. Ja, den var hon tvungen att ta. Men vilket läge för Blackstenius. Då blir det liksom inte klar att slå passningen. För Skog har ju gata framför sig. Det är ett superfri läge hon har där. Om passningen kommer i rätt läge. Men mer hårdhet. Det finns jättemycket att slå innan på. Här ser vi. Hon blir lite krokad. Tappar balansen. Och det är faktiskt matchens första varning. Nummer 3 Polen. Ilestedt. Angeldal. Hon får med sig bollen minsann. Bennison då för Sveriges del. Inåt bakåt. Ja, tanken var god. Där fanns Angeldal. Ja, bra gjort Angeldal. Det där skapar hon för att hon vill ta med bollen framåt. Hon driver på den där. Kommer igenom. Men hon vill skapa saker. Ser bollen fastnar väldigt, väldigt mycket vid fötterna. Det syns tydligt när spelaren försöker driva bollen, vilket drar ner tempo mycket. Tror du att det är medvetet just att Polen vill ha de här förutsättningarna? För du har nämnt det nu vid 3-4 tillfällen i matchen. Ja, men jag tycker det är viktigt. Man sitter och bedömer någonting, så bör man veta förutsättningarna. Man ser det från där jag ser det, så är det en utmaning för de kreativa spelarna som ska driva den. Nej, det vet jag inte. Jag vet att vissa lagklubbar absolut har satt det i system genom åren att långt gräs eller torrt gräs, för det är klart att det blir långsammare tempo i spelet. Så kommer då den svenska pressen. Och vi har sagt det flera gånger tidigare att Polen visar upp ett övermod i de där situationerna. Läge verkligen för Sverige att vinna tillbaka bollen då. Rybrink. Blackstenius.
snyggt. Hon löser det utmärkt, Emma Kullberg. Och så andra sidan. Hoppsan, ja exakt. Jag vet vad du tänker säga. Se upp nu Sverige igen. Ja. Ja, det är en ganska stark reaktion där utav Sverige som inte tycker att det ska bli polsk hörna. Men det är dömt det nu. Varsågod Marcus. Nej, men vi har samma situation som när Sverige tappar in 0-1 målet när Kurmark tappar den på mitten. Här är Angeldal som inte orienterat sig. De kommer upp i press där bollen fastnar absolut. Men bollen måste från den sidan till andra sidan för det är där öppningarna finns. De måste byta kanten när den kommer från den sidan. Inte spela in den igen i den ytan. Grabowska då vid hörnan. Vi ser om Morsovic går ut på den här bollen. Grabowska. Nästa hörna för Polens del. Kurmark som nickar. Pajor. Det ska bli intressant att se Sverige under de närmaste minuterna. Se om Sverige kan ta kommandot igen. Blir det några förändringar för övrigt under de närmaste minuterna också? Vi vet ju att det finns mängder av namnkunniga spelare på bänken. Och det finns också några som ännu inte har spelat i de här två landskamperna. Varken idag eller mot USA. Ja. Sverige har alltså på bänken Holmgren, Andersson, Sembrant, Glas, Eriksson, Janogy, Hurtiga, Slarne, Jakobsson, Seger, Rolfö, Rytting, Kaneryd. Och nu vet vi att målvakten Holmgren inte spelat, Janogy inte heller, Rytting, Kaneryd i de här två matcherna. Definitivt nyfiken också att titta på Janogy. Jag har inte sett henne i landslagströjan på ett bra tag. Hur långt hon kan få några minuter. Ja, det var ett år sedan lite drygt. Nu kan hon få med sig inkastet där. Ja, jag förstår hennes frustration. Blackstenius. Där också utav Ilestedt. Den här djupledsbollen är bra för Stina Blackstenius som snart kan göra sitt tredje mål. Fin räddning, returen går ut till Polen. Ja, hon är ett ständigt hot i djupled. Ja, verkligen. I det här fallet är det en rensning som kommer från Sverige. Det är ju inte mer än att gå in där. Men hon är hela tiden på hugget just i den här ytan bakom Dodek. Där finns det alla möjligheter för Sverige som jag tycker de kan nyttja ändå mer. Sätt in den där i den ytan. Och Blackstenius kan komma in med fart där. Syntes att Kiri Synik i målet hade rutinen. Hon visste var Blackstenius skulle lägga den och la sig nästan innan. Också lite mer bestämt nu av Ilestedt. Kliver fram här som kapten i närkamperna och på väg att visa vägen. Ja, närkampen är bra. Passningsspelet, rensningarna. Där har varit lite sämre idag från Ilestedts håll, men det finns tid att reparera. Han deklarerar tydligt där att bollen ska komma i djupled.
förbundskapten Gerhardsson. Sätter igång spelet direkt. Sko försöker att finta, men det går inte polskan på. Det handlar väldigt mycket om för Sverige att spela förbi. Polskerna är sugna på att gå framåt. De rusar fram, försöker sätta press. Lite kyla i Sverige, lite trianglar så man kan spela förbi den första pressen. I de här rusande polskerna så blir det ytor, titta här. Exakt så som du pratar om sker här. Rebecka Blomqvist då. Blackstenius visar tydligt att hon vill ha bollen. Ja, det är läge att slå in den kanske lite tidigare där, Blomqvist. Men bra anfallet av Sverige. Ja, mycket bättre. Det, precis så där. Mycket vändningsspel, komma från ytan på ena sidan, över på andra, då finns det stora ytor. Eller i det här fallet, hitta de här ytterzonerna, överbelasta och spela förbi. Här kommer det igen. Ah. Kommer Angeldal lite för nära. Pajor. Vad synd om inte Blackstenius var sugen där, för det var ytterligare läge. Svår att läsa dock. Den missade nicken från polskan. Säger det också att klockan 20.00 går vi över i SVT 24. Naturligtvis så att vi fortsätter matchen på play. Sverige kommer inom kort att göra sitt första byte. Och ni ser ju där att det är två byten. Janogy och Rytting Kaneryd som gör sig beredda att komma in inom kort. Ganska väntade byten just efter 60, drygt 60 minuter. De får en halvtimme i matchen. Tryck ifrån, tryck ifrån! Och det är två spelare som verkligen kan bryta mönstret. Två spelare som är väldigt bra igen mot den situationer. Och kul också inom kort att få konstatera att hon är tillbaka i landslagsspel. Madde Janogy Rybrink bryter. Tjevska. Mm. Se om Sverige kan genomföra de där två bitarna nu då. Där har vi också Jonna Andersson ser vi nu också. Ja, seger. Och seger, ja, det är också intressant. Vi får återkomma till det inom kort. Fyra förändringar som Sverige kommer att göra. Kurmark, Angeldal. Nej, men nu får ni ge det ett par inkast som går helt åt fel håll. Polen får med sig den här också. Mm.
Vi börjar då med Olivia Skog som går ut och så kommer då Madeleine Janogy. Hon är alltså tillbaka då i landslaget. Nu mer i Hammarby för detta Piteå. Madeleine Janogy alltså nu mer i Hammarby för detta Pite-spelare. 15:e landskampen för hennes del. Hon har gjort 4 mål. Välkommen tillbaka till landslaget. Det är en härlig syn det här. Ja, det är en härlig profil också. Kan verkligen utmana en mot en. Gå förbi sin spelare i stor form så Janogy är en jättetillgång. Ut också med Filippa Angeldal. Hon byter alltså med Rytting Kaneryd som spelar i BK Häcken numera och är förflutet i Djurgården och Rosengård i 3:e landskampen för hennes del. Kurmark ut. Och så kommer Caroline Seger in som gör då därmed sin 213:e landskamp. Hon är nu en landskamp ifrån att tangera Therese Sjögrans landskampsrekord på 214. Och så ut då med Vik in med Jonna Andersson som till vardags spelar i Chelsea. Hennes 55:e landskamp. Ja, nu är hon nära rekordet Seger. Ja, jag tror Sjögran sitter hemma i Malmö och känner att ja, nu är det nära att det ryker. Det är fortfarande Sjögran som har rekordet på 214 och Seger alltså nu 213 landskamper. Blackstenius. Det är svårt. Ändå skönt att hon vill, men spelar lite enklare. Men hon är... En potentiell matchvinnare utan tvekan är Blackstenius. Ja, hon borde gå stärkt i självförtroendet. Vi ser också en hel del förändringar på planen. Ska ta det alldeles strax. Seger. Säkert fått order om att slå de här bollarna i djupled. Ja, det är... Ett Polen som är fortsatt inspirerat i den här matchen. Vi tänker själva 2-2 mot världsnationen Sverige. Rybrink. Ingen frispark. Viktig brytning där också. Och lite missförstånd därefter, men Bennison får med sig bollen. Rybrink. Tillbaka till Bennison. Ah, det är ful eftersläng där också mot Rybrink. Janogy. Är bra att hon sätter fart och är initiativrik. Janogy ut med bollen då också till Rytting Kaneryd. Som väljer att dribbla. Och försöker att placera in bollen i det bortre hörnet. Ja, ah, det blir lite fart i alla fall på det svenska anfallsspelet här. Jag är ganska övertygad om att det kommer bli det. Jag tycker det är bra byte, för som det var nu så var matchen på väg att rinna ifrån Sverige och bara spelas av. Jon Andersson kommer in på sin naturliga position, vänsterbacken. De flyttar över Rybrink till högerbacken istället för att gå och spela på vänster som hon gjorde. Bennison flyttar ner från den offensiva rollen bredvid Seger. Lite mer den här rollen jag eftersökte att få med. Rytting Kaneryd hamnar i den offensiva mittfältsrollen och ger understöd till Blackstenius. Intressant roll för henne. Så jag tycker det var bra byten. Jag är helt övertygad om att Gerhardsson är väldigt sugen på att vinna matchen. För det pratar han mycket om. Det gäller att vinna fotbollsmatcher. Det är så man ska få självförtroende när man inte har så många matcher att gå på. Kinska är det som ligger ner och har ont. Ja, det är en hel del idrott här på Sveriges Television på lördag. Ni såg tidigare där Alvik-Luleå. Det handlar om SM-final 1 damerbasket. Följt sen av Ukraina mot Sverige. Det handlar då om en första match av 2. Om en VM-plats. Zecira Mucovic olycklig i den där situationen i början av den andra halvleken då Pajor kvitterade till 2-2. Och sen avslutar vi också lördagskvällen med Buffalo mot Pittsburgh. Då pratar vi NHL ishockey. För tv-tider, text-tv 399 eller vår sportsite. Det är skönt att se också att Arshinska är uppe där igen. Ja, det är drygt 20 minuter kvar utav den här matchen. 23 knappt utav ordinarie matchtid. 2-2 alltså Polen mot Sverige. Och än en gång så går vi över SVT 24 om cirka 5 minuter. Vi fortsätter naturligtvis på play. Var beredda, var beredda. Följ med oss här till slutet. Och nu vill jag se ett Sverige som går för det här. Nu har vi lite krav på det här svenska landslaget. Absolut, sista. Vi vill se Seger komma in ihop med Bennison och styra tempot i den här matchen. Att Sverige kontrollerar resten av matchen och bestämmer var de vill spela passningsspel och går upp i nickdueller. Ja, får hon frisparken emot sig där Seger? Hon får till och med ett gult kort.
Nej, det är hon hoppar mycket tidigare och polskan hoppar väldigt sent. Man har ingenstans att göra av armarna, så jag, ja, visst det finns en arm uppe i huvudet, men bra tajming av Seger i upphoppet. Det kom in med kraft, hon ville visa att hon att Sverige ska vinna den här matchen. Bättre timing där utav Mosovic. Ropar upp John Andersson, vill upp henne högre upp i planen. Andersson just. Janogy därefter får också vid detta tillfälle med sig bollen. Ah, hon kommer faktiskt förbi och det ska vara frispark. Det är tydligt det som du har varit inne på vid tidigare tillfällen, att ska du dribbla får du nästan slå bollen ett par meter längre fram, för den bromsas upp hela tiden i det här torra gräset. Därför ibland ser att man inte kommer ifrån situationen. Den fastnar, då är det lättare för ett sämre lag som Polen faktiskt är att komma in i närkampen, komma in i pressavstånd, trycka till. Så det påverkar spelet en hel del. Men förutsättningen är sådana. Då får man spela efter det. 20 minuter kvar då av ordinarie matchtid. 2-2. Ja, det kommer att bli svensk hörna. Det är två stycken som har krockat där, varav den ena spelaren ligger kvar och har rejält ont. Hoppas det har gått bra där. Borsevska som tar sig för pannan. Ja, rejält. Ja, han skallar upp rejält där. Båda tittar bollen. En detalj som jag måste uppmärksamma här också. Sverige får nu sin sjunde hörna. Sverige brukar i de här olika matcherna vara väldigt framgångsrika i samband med hörnorna. Det har vi pratat om, inte minst i enkvalet som avslutades i december när Sverige spelade då mot Slovakien. Varoblevska ska komma in. Men i den här matchen så har inte hörnorna faktiskt varit tillräckligt utmanande mot Polen. Grabba! Andra bytet i Polen. Kanal inom kort då. Vår övre SVT 24 fortsätter naturligtvis på Play. Ni kan också läsa på vår sportsajt om Ada Hegerberg missar resten av säsongen. Nytt bakslag har hon efter sin skada. Hon tilldelades ju Ballon d'Or 2018. Norska är hon. Kommer då hörnan här? Ja, det är bra. Det är farligt på andra bollen. Och så petas bollen där också vidare till Janogy. Blomqvist därefter. Och ta med 17, det blir ännu ett kontringsläge då för Polen. Och här har de varit bra. Pajor som har gjort två mål i matchen. Ja, här är hon bra. Men det är också John Andersson som läser det hela på ett föredömligt sätt. Väldigt bra försvarsspel i John Andersson. Hon vet precis, hon stänger Pajor, så måste peta den. Hon vet att hon kommer att peta den och då startar hon i rätt läge och har snabbheten. Mycket bra försvarsspel. Ja, det blir en spännande avslutning på den här matchen. Ingen tvekan om den saken. Arsinska. Så kommer en avblåsning för offside.
Jag säger det också för nytillkomna tittare i SVT 24 att vi tittar på landskampen mellan Polen och Sverige. Det står 2-2. Pajor med tröja nummer 9. Polen har gjort två mål. Och det har också blivit två mål från Stina Blackstenius i den här matchen. Så två stycken tvåmålsskyttar. 2-2 i en match som har varit jämn. Överraskande jämn. Polen som är fortsatt väldigt aggressivt. Vinner närkamper. Mer nu igen tycker jag. Förvånande. Men efter 2-2-målet så har de stått upp riktigt, riktigt bra. Janogy, det är ett väldigt bra inhopp som hon gör här. Vinner närkamper, får tyvärr inte med sig bollen riktigt där. Bennison sätter press. Rytting Kanerit, så kommer det en avblåsning. Ingen riktig rytm i matchen just nu kan vi säga. Väldigt mycket avblåsningar. Gynnar inte Sverige. Det är också en rad domslut som är högst tveksamma som går emot Sverige. Och det är också en lärdom att ta med sig inför fortsättningen. Just att fokusera bara på det som du kan påverka. Även om jag vet, sitter här själv och är ganska frustrerad över en del avblåsningar. Men det är bara att fokusera på det som komma skall. Absolut så är det, men det är lättare sagt än gjort när man är där nere på planen och gör en bra brytning som Bennison gör och ett friläge. Janogy. Kommer också bollen ut på kanten där till en djupleds löpandes Johan Andersson. Många svenskar in i straffområdet. Rytting Kaner är en av dem. Men det här är ju strålande av Jon Andersson också som har gjort ett inspirerat inhopp. Har ju deltagit väldigt bra i defensiven i den där en-mot-en-situationen mot Pajor och så inlägget här. Ja, bra gjort Kaneryd också. Kommer upp bra. Det är inte hennes bästa grej. Det är inte det vi har sett henne gjort mest mål i alla fall i huvudspelet. Kommer upp bra där. Får ner den i marken och det är så när. Skickligt gjort för det är ingen lätt boll att nicka ner. Rädsiga in, ut då med nummer 17, Borsevska. Absolut, där är en skicklig Blomqvist chansar lite. Det är lite synd. Hon kommer med sån fart som hon gör där. Men ja, Sverige har som sagt läge att stjäla bollen nästan varje gång. För de flyttar upp så mycket spelare på den. Ni ser det glappet mellan backlinjen och deras mittfält ofta. Lite lätt att hitta uppspelsalternativ för polskarna. Lite stillastående där. Seger. Svårt med de här passningarna i det här gräset. Det har vi pratat om tidigare. Hon går ändå fram den här bollen till Rybrink. Blomqvist. Bennison. Och bra läst där också av Dudek. Jag gillar tanken ändå. Vänd upp, sätt in den i djupet. Bra försök. Seger är det faktiskt som nickar fram där till polskan. Så vill hon ha med sig en straffspark där när Kullberg kommer in i situationen sent. Ja, Kullberg. Ja, du. Precis. Lång
Lundqvist. Rytting Kaneryd. Så hon kan utnyttja sin fart också. Hon är betydligt snabbare än Narciska. Halkar hon en aning där, Bennison. Väljer att förlänga. Det är bra anfall. Titta vad snyggt! Men det är Blackstenius som har ett superläge, ett öppet läge att göra 3-2. Väldigt bra anfall av Sverige. Ja, ah, superbra gjort hela vägen. Rytting Kaneryd tar inte med den längre. Hittar in den snett i mitten. Växlar sida och sen tajmingen mellan Bennison och Blomqvist. Den passningen och den passningen. Ja, ah, jättehög kvalitet där. Bara sista sparken saknas. Lite drygt 10 minuter kvar. När det sker ytterligare byten då. Adela Bidas som går ut och Jedlinska som kommer in. Och ut också med Pajor som har varit strålande i den här matchen. Båda de spelarna tycker jag, Padilla Bidas nummer 19 där som gick ut och som du säger pågör naturligtvis. Men även Padilla Bidas tycker jag har varit duktig på högerkanten. Ställt till mycket problem där för Sverige. Även in då med 20 Karchevska. I närkampsspelet så har Polen varit väl så bra som Sverige. Så länge de får gå framåt Polen, när de får bollen framför sig, får kliva fram i pressen, då är de väldigt, väldigt aggressiva. Spelar just man och man, kliver in. Sverige måste spela förbi dem, så de måste vända hemåt. Det är nyckeln för Sverige de här sista 10 minuterna. Vi får se om det blir ytterligare byten i Sverige. Sverige går för det här. Det finns ju Aslani och Jakobsson och Rolfö på bänken. Vi ser att det är Hurtig och Jakobsson som är på väg in. Ja, en Hurtig och en Jakobsson i form. Det är alltid lika spännande. Just Jakobsson med bra timing i löpningarna kan fira stora triumf med sin löpstyrka in i djupled. Jag tror att det är värt att poängtera att det är mycket viktigt att få in en vinnarkultur, att vinna den här matchen. Sinska mot Rytting Kaneryd som får frisparken emot sig. Vi tar nu, hör vi från den svenska bänken, kommer de genomföra de där två bytena. Ut då med Rebecka Blomqvist. In alltså med Lina Hurtig och Sofia Jakobsson. Hurtig, Juventus 37, landskamper 11 mål. Och så har vi också då Sofia Jakobsson, Real Madrid med 120 landskamper inför idag, 23 mål. Ut även med Blackstenius. Som har gjort två mål i den här matchen alltså. Väldigt fint facit för hennes del. Ja, det är ett bra inlägg. Han fortsätter att utmana. Och det var Karchevska som var framme där. Är det en rörig landskamp? Ja, det andra halvlek är riktigt rörig. Janogy då. Och nästa frispark. Ja, hon fortsätter verkligen att ta initiativ. Ja, jag tycker det vi har sett av Janogy, när hon har haft bollen rättvänd, så finns det absolut tendenser till en
till den, får man säga, gamla Janogy. I alla fall en Janogy i stor form. Hon är på väg. Och Kaletka verkar ha rejält ont och det har varit mängder av avbrott. Det har varit en rad byten. Vore onekligen intressant att se hur många... Ja, det kommer vi få reda på snart, Chris, hur många tilläggsminuter du har här. Men det borde vara minst 5-6 minuter. Foten hon tar sig emot ligger där. Det blir också väldigt svårt som spelare. De som kommer in, först blir väldigt många byten. Och sen blir det alla de här avbrotten. Vill man då sätta fart på matchen som Sverige ändå vill göra, så blir det svårt. Man kommer liksom inte in i rytmen överhuvudtaget. Och det där var alltså Messias, en annan spelare. Det ser inte alls bra ut. Kaletka va, som kom in i matchen också. Tillfälle här och för Sverige att försöka få ihop det som komma skall under de närmaste minuterna med seger i spetsen. Svenska cupen, finalerna på Sveriges Television 13 maj, Häcken Eskilstuna, då är det damer vi pratar om, 30 maj, Hammarby Häcken, mitt under pågående ishockey-VM här som också sänds på Sveriges Television. Ja, då är vi igång inom kort med spelet igen. Mindre än 5 minuter kvar nu av ordinarie matchtid. Trista bilder när de bärs ut på bord där. Bra slagen. Här då, jajamensan. Och Caroline Seger håller sig framme där. Och det är ledning för Sverige 3-2 i den 86:e matchminuten. Och kan ni tänka er, Sverige gör mål på en fast situation igen. Gött! Och kan du tänka dig, Chris Enstam, vem är man siktar på? Jo, det har satt Hurtig. Fasta situationer, det är bara att sikta på henne. Hon dyker upp med huvudet. Hon har sån självförtroende i det här spelet just nu. Och hon är så duktig på det också med sin timing och sin fysik. Och Seger ser ju möjligheten. Ja, snyggt är det. Ja, jättefint mål. Bra kvalitet rakt igenom den överlånga frisparken. Och besviker sig Polen. Jag förstår det, för de såg ju chansen att kunna bräcka Sverige och ta en poäng i alla fall här i den här matchen. Ja, gott att se också jublet där i samband med 3-2-målet. Caroline Seger är 213:e landskampen och så då 29:e landslagsmålet. Hon är alltså en landskamp ifrån att tangera Therese Sjögrans fantastiska rekord på 214 landskamper. Mm. Och det blir då byterna som ger effekt. Ni ser ju det själva. Därmed just Hurtig som Marcus är inne på och inte minst Seger som är målskytt. Ja, lite synd att det är väldigt synd att det har blivit så här, för jag är lite nyfiken på den här uppställningen vi ser på planen. Ja, fortsätter. Och få sett den i spel och fått sett den här uppställningen, kunna hitta tempot, hitta passningarna, kunna spela ut det här Polen på ett bättre sätt han gjort, men det har nästan varit omöjligt med tanke på alla avbrott under den andra halvleken. Kosak kommer in. Sätt press då. Hjälp henne där, Jakobsson. Fortsätter ju dribbla Dudek i de där lägena. Vilket självförtroende hon har, Dudek. Ja. Hon, som sagt, när spelet är framför henne, hon har bollen vid fötterna. Det är mer bakom henne som hon har haft problem med den här matchen.
Du ska så smått få börja sammanfatta vilken eller vilka spelare har stärkt sina aktier utav de som kanske inte är helt givna på förhand. Och det var, tänker då på de 11 som startade. Frispark är det för Polen här. Vi ska ta naturligtvis de här olika situationerna i mål och inte prata när det är som är spännande, men du ska få fundera på saken. Ska vid frisparken. Många som rusar tidigt. Och det är en svenska som är på bollen och det är farligt igen där. Situationen igen. Återigen spelar en spratt. Bra försvarsspel. Ilestedt, hon nickar bort den. Svenskan är inte riktigt beredda och så fastnar den lite i gräset. Som håller på att ställa till det. Det blir alltså svensk boll från den där situationen också. Ja, ni såg ju själva vad det skulle ha varit. Ja, de får en chans att komma tillbaka här då. Det är inspark där. Jag förstår polskarna. Jag måste säga att jag tycker att det är en otroligt ojämn insats här ifrån domarna. Här har de ju flera domslut emot sig också, Polen. Har en väldigt stor påverkan. Domare måste leda matchen. Och blir det så här mycket konstiga domslut så är det inte att man leder den på rätt väg direkt. Minst 5 minuters tilläggstid är det när klockan har passerat 90 då. Det är helt rätt att ha många minuter. John Andersson återigen som bryter. Rytting Kaneryd. Janogi. Ilestedt. Bra öppnande boll. Fin bollmottagning där också utav Rytting Kaneryd. Jakobsson är spelbar till höger. Det är Rytting Kaneryd som förlänger till slut åt Jakobsson. Ja, det är ett fint avslut. Returen kommer ut till Polen. Sofia Jakobsson är i bra form. Det såg ni ju i lördags mot USA. Hon spelar med ett stort självförtroende. Återigen ett anfall med några riktigt bra ingredienser. Både passning från Ilestedt, Rytting Kaneryd driver upp vändningen, tar med sig bollen framåt. Sen då Jakobssons vändning och skott i ribban. Tre bra saker i rad. Fortsätter med de här passningarna och dribblingarna. Rytting Kaneryd bryter, Hurtig då. Janogi finns med till vänster. Hurtig går själv och det gör hon rätt i. Den där smiter in och Lina Hurtig ser till så att det kommer att bli svensk seger i den här matchen. Ja, hon gör det igen, Hurtig. Ja, det är en poängdrottning det här. Hon spelar alltså fram och gör mål själv. Hon gjorde ju mål mot USA. Så går alltså bollen här via polska försvararen och ställer målvakten Kiedr Synek. Ja, det är inte det vackraste målet hon har gjort någon gång, det tror jag inte. Men det här sänder signalen. Hon har chansen att spela ut den på Jakobsson ute höger som har ett kanske ändå bättre läge. Men nu börjar hon agera som en riktig nya centralforward och vill göra mål själv. Jag gillar det. 40, 38 landskamper, 12 landslagsmål. Och när de här lite mer namnkunniga spelarna som normalt sett startar i en landskamp kommer in, då blir det också ett par svenska mål. Ja, vi ser att det har varit en annan kvalitet. Inte rent passningsmässigt, för det tycker jag fortfarande finns väldigt mycket mer att önska. Men ta rätt beslut, spelar inte in bollar i fel lägen. Erfarenhet, det är så många delar i det som har gjort att det har blivit bättre. Sen tror jag det har blivit ändå bättre om vi inte hade fått alla avbrotten naturligtvis. Men en helt okej avslutning.
efter en väldigt märklig andra halvlek. Ja, det har varit stökigt idag. Ja, det var stökigt. Stökigt är nog rätt ord. Okej, spelarna som har stärkt sin aktie idag. Ja, jag skulle säga så här att en hel del spelare som kanske inte har spelat så mycket som har stärkt sina aktier, om man får uttrycka det så. För om man tittar på den elvan som startade den här matchen så var de inte förberedda för den kampen som krävdes. Och för mig är det en grundläggande. De skulle gå ut och visa att de ville vara med i en OS-trupp, de ville vara med i landslaget framöver. Då hade jag förväntat mig något annat. Ett annan karisma, en annan glöd, ett annat fight, en annan fight än vad man tog. De förlorade ett antal närkamper som gjorde att man släppte in Polen i den här matchen. Med det sagt så skulle jag säga att Kurmark, Angeldal spelar upp sig i första halvlek. Det är inte den nivån jag förväntar mig av dem. Men ändå på en nivå där jag tycker Angeldal är den som är absolut närmast. Bennison, ovan roll. Inte stärkt sina aktier. Men som sagt, en ovan roll. Hon har spelat i större delen av matchen också. Det är egentligen dem skulle jag säga ändå som på något sätt. Stina Blackstenius naturligtvis. Två mål. Blandad och gav. Ute på planen finns det mer att önska av Blackstenius. Gör mycket misstag. Tappar en hel del boll. Inte så lätt att kombinera med, men hon gör det väldigt bra när hon väl får lägena. Vi har ju 15 namn av 18 som vi tror är ganska givna. Lindahl och Falk och Morsovic har inte stärkt sina aktier efter den här matchen. Glas, Sembrant, Magdalena Eriksson, John Andersson, Ilestedt, Fischer. Seger, Aslani och Nathalie Björn om hon kommer tillbaka då efter sin skada. Och sen har vi Rolfö, Hurtig, Jakobsson och Anvegård. Jag tror vi att det är 15 spelare som kommer att få en plats om det är så att de är friska. Ja, det var väldigt vad det fortsätter att vara smällare i den här matchen. Sverige kommer att besegra Polen. Det innebär att de här länderna har mötts 8 gånger och Sverige har vunnit vid samtliga tillfällen. Och det är också över där. Sverige vinner med 4-2. Och inom kort så ska vi ta och titta på höjdpunkter. Är det några andra spelare som du vill lyfta fram? Det är några som kommer in här och förgyller den här matchen. Jag tycker framförallt John Anderssons inhopp är riktigt bra. Kommer in med energi, visar att hon är en startspelare. Att hon tar med sig en helt annan karaktär. Sen gillar jag Hurtig när hon kommer in. Och så ser man att hon har självförtroende. Lyser om henne, leende på läpparna. Går dit, vill ta avsluten. Så det är ett antal seger med sin kraft. Hon visar direkt när hon gick upp i nickduellen. Så ja, Janogy tillbaka på planen. Ja, det är kul. Ja, kul att se. Så ja, det fanns, men om man ska vara ärlig, den här matchen, det går inte till historien. Det som var viktigt, Sverige vann matchen, tog med sig det i självförtroendet. Pratar man Musovic, en jobbig match för henne att gå hem med det här. För hon känner själv att hon gjorde ett par ingripande som inte tog henne närmare den här OS-truppen. Vi tar och tittar på höjdpunkter då ifrån den här matchen. En match där Sverige till slut kommer att vinna med 4-2, men det var ett Polen som under de första 20-25 minuterna var bättre än vad Sverige var. Kurmark med ett ingripande där som är mindre bra, men hon kommer att revanschera sig lite längre fram. Och målet som hon gör där på Ajor, det är ett klassmål. Kurmark just på den där djupledsbollen till Stina Blackstenius lägger upp bollen perfekt för sig själv för att kunna lägga upp den i nättaket. Kvitteringen är ett faktum 1-1. Och Sverige kom igång i samband med det här målet. Det här är vackert. Bennison, Kurmark, Blomqvist, Blackstenius, 2-1. Och så var ställningen till fördel för Sverige efter den första halvleken. Snyggt, snyggt. Bilder då ifrån den här så stökiga, avbrottsfyllda andra halvleken. Dessutom med mängder utav byten. Morsovic kommer fel ut där, missbedömer det hela. Och Pajor kan titulera sig tvåmålsskytt 2-2. Och ni ser ju själva, 86:e matchminuten. Hurtig, seger, båda inhoppare. Och det är 3-2 till Sverige och vild glädje, verkligen bokstavligt talat, som utbryter där. Härligt att se de här bilderna. Och ytterligare en gång som en fast situation resulterar i ett mål. Och Hurtig då, som gör det sista målet 4-2. Det är ett mål som kanske inte är det vackraste som du är inne på den tidigare. Men det räcker ju. Hurtig gör mål igen. 4-2 för Sverige. Och vi ska alldeles strax lämna till kommentarer från Łódź som det uttalas nere i Polen då, 120 km sydväst om huvudstaden Warszawa. Du får slutordet innan vi lämnar till kommentar. Jag känner mig lite gnällig, men jag har högre förväntningar när jag tittar på det här landslaget. För de har visat upp en kvalitet som de inte nådde upp till idag. Så det finns mer att hämta. Det är väl så vi kan konstatera. Men viktigt att vinna fotbollsmatcher. Det får man aldrig glömma.
Men skönt ändå, måste jag säga. Det måste vi poängtera ett par gånger till här, att Hurtig och de här kommer in och gör de här, visar att Sverige verkligen har klassspelare, kvalitetsspelare. Hurtig i centrum i den här matchen också. Kommentarer väntar naturligtvis till det här resultatet. Ja, och vi har ju såklart med oss Caroline Seger direkt efter match. Caroline, du fick sätta en balja också, berätta. Nej, men en otroligt bra frispark, och Lina är ju väldigt stark på huvudet, så att visste hon skulle vara först på den, så det var bara för mig att spinna runt, och så var det väldigt lätt för mig att sätta den. Du, det är ju lite matchen i matchen för dig är ju att du är uppe i 213 landskamper nu. Therese Sjögran behöver akta sig lite. Hur känns det? Nej, det känns väldigt, det känns helt otroligt. Det har gått snabbt, tycker jag, från 200 till att vara så nära rekordet. Så nu får hon nog acceptera att det blir slaget. Och du, om vi snackar om den här matchen, det var något grinigt ute på planen. Håller du med mig? Ja, det blir ju lätt så också när domaren sätter nivån, tycker jag. Där de många gånger slänger sig och vill ha billiga frisparkar. Och hon tillåter det också, så det blir ju ingen rytm i spelet heller för spelarna där ute. Men hur som haver, så skönt att vinna matchen. Alltså att göra 4 mål är ju starkt med tanke på hur början såg ut också. Ja, vad säger du om den första halvleken? Du såg ju den från bänken. Vad säger du om den? Vi börjar ju, vi får ju väldigt tufft där med tanke på att de gör mål. Men jag tycker det är starkt av oss att vända och kunna göra det inför halvlek. Sen får vi ju en dålig start på andra halvlek. Som, det blir 2-2 ganska snabbt där. Så får jobba lite uppförsbacke igen. Men som sagt, att vända matchen är ju ett väldigt positivt tecken. Och det kändes lite som att det var byterna som gjorde det. Lite mer erfarenhet, lite mer rutin kom in på planen och så hände det lite mer. Kan du hålla med om det? Jag tycker ju de som får chansen idag tar den. Jag tycker att det är många intentioner som också är väldigt bra. Sen naturligtvis rutin och erfarenhet kan man ju inte köpa sig till. Utan det är någonting vi har och har fått med oss under många års tid. Så att det är klart att det blir lite energirik när vi kommer in. Och med den erfarenheten vi har så kan vi ju hjälpa till. Så det är ju bra att det syns och skönt för laget också naturligtvis. Du, Caroline, en sista fråga. Men framåt mot helgen, damallsvenskan drar igång. Vad betyder det att få dra igång ligan äntligen? Nej, det känns som att man redan har spelat halva ligan med tanke på i mars månad för oss. Men det är klart att det är speciellt och det ska bli roligt att äntligen dra igång. Och så hoppas att publik snart får släppas på så att vi kan gå tillbaka till något som kallas normalt. Men det ska bli roligt. Spännande, bra början mot Linköping. Bra, tack snälla. Tack så mycket. Tack. Caroline Seger säger det här att de som startade den här matchen tar chansen. Ja, det är en uppgift man har som lagkapten att ta med hela laget, och det är ganska svårt att stå och kritisera, men det är klart att innerst inne känner hon nog att så var det inte riktigt i första halvlek. De tog inte chansen utan blev faktiskt tagna på sängen av det här Polen. Väldigt aggressiva. Två spelare som vi inte pratat speciellt mycket om som gör också fina inhopp, det är Rytting Kaneryd och Janogy. Ja, Rytting Kaneryd har ju en spetsegenskap på en mot en, duktig på det. Kul att se Janogy. Man såg den där Janogy som i toppform, vet vi hur hon glider förbi motspelare. Så kul att se henne framförallt på planen, men också Rytting Kaneryds inhopp var lite energi. Rej som hon kallas står där nere med en tvåmålsskytt. Absolut, vi har med oss Stina Blackstenius. Stina, 2 mål i den här matchen. Berätta, vad betyder det för dig? Men mycket såklart. Det är alltid kul att få göra mål, och nu var det ett tag sedan, så att kul att få göra mål idag. Det var ju lite halvtrög första halvlek, men det var ju ändå du som räddade Sverige på något sätt, får man säga, med målen framförallt. Men känner du själv att det var så trögt? Polen var aggressiva i sitt försvarsspel, och vi upplevde väl att det fanns mycket yta bakom dem, och jag tycker att när vi började leta in bollen bakom så hände det mycket i vårt anfallsspel, och så det jag tycker jag vi ändrade lite till andra halvlek också. Och Peter Gerhardsson ville ju att ni skulle visa upp er inför trupputtagningen för OS, och så tycker du själv att du tog liksom vara på den här chansen?
Om det, såklart alltid, man känner alltid att det finns saker man kan göra annorlunda och så, men försökte jag köra på idag och gå mycket, mycket rakt mot mål och försöka hota så mycket som möjligt i djupled där jag har min styrka, så ja, men jag försökte göra mitt bästa såklart. Och du, damallsvenska premiären i helgen nu och för BK Häcken, det är er första damallsvenska match, det här är ju speciellt, det är historia som skrivs, vad betyder det för dig? Det ska bli superroligt att damallsvenskan startar och nu har vi haft en bra försäsong med Häcken, så det blir kul att komma tillbaka till laget och starta upp säsongen på riktigt. Tack snälla. Tack. Ja, vi har cirka en minut kvar innan vi ska ta och lämna ifrån den här sändningen. Hur viktigt var det för Stina Blackstenius att få göra inte bara ett utan två mål? Jätteviktigt. Jag tycker hon gjorde det bra först Alec. Hon tog chansen, hon gjorde det hon skulle och hon är på planen för att göra mål och löpa djupled och det försökte hon med. Sen går det alltid att utveckla spel som hon är inne på, men jag håller med henne. Hon försökte och hon gjorde två mål, det är bra. Finns det någon spelare som inte har nämnt här som du vill också ge något extra gott betyg? Nej, jag tror vi har berört alla. Vi har inte pratat så mycket om backlinjen som jag tycker hade jobbigt. Det är snarare lättare att hitta det. Men Ilestedt klev fram i andra halvlek med sin pondus. Hade problem med passningsspelet tycker jag framför allt. Vi Kullberg, Rybrink inte riktigt så att de tog, vad ska man säga, chansen och faktiskt slåss som en OS-plats, utan hade det lite jobbigt den här matchen. Vad gör du 22.00 ikväll? 22.00 ikväll? Sover förmodligen. Eller? Ja. Nej, det gör jag inte. Kolla på sporten. Ja, där satt det. 22.00 Sportnytt. Det är klart att vi kollar på det. Hörrni, tack för att ni har varit med oss i den här sändningen. Ha en fortsatt trevlig kväll. 22.00 Sportnytt. Tack och adjö. Sändningarna från fotbollslandskamperna sponsras av Svenska Spel, Dina Försäkringar, Enklare, jämför och samlar lån, Hustillverkaren Eksjöhus och Swedbank.